stad till ända. Ännu ett skift har nått sitt slut. Ser skynda mig hem genom centern. Snart kan jag äntligen andas ut. Men jag ser en kvinna utanför Lindex med en pappmugg i sin hand. Och jag orkar inte riktigt ta in det, så jag går förbi så fort jag kan. Jag ser löpsedlar i rader om vad som händer på vår jord. Och folk som slåss på barrikader och folk som flyr från krig och mord. Om hur andra stänger gränser allt medan isarna smälter bort. Det är allt för starka känslor, så jag förtränger allt där stort. För jag har väl mitt och sköta mina egna små bestyr. Vad ska jag göra åt det? Det är inte jag som det slår mig ibland hur lätt jag ändå lät mig bli intresserade. Fast jag lovade mig själv och aldrig ta ett riktigt jobb, så är det just det där som får mig att en sak jag stiga upp. Jag skulle vara fånig om jag kunde bli stabiliserad. Men det blev inte riktigt som planerat. Jag har blivit alienerad. Så jag fortsätter promenera när jag hör skrik och höga ro. Det är folk som demonstrerar, de har fått nog av alltihop. Av skatteflykt och löners nedgång och alla hycklande riksdagsmän. Det fanns en tid när jag gått med dem, nu går jag raka vägen. För jag har ställt och skönt mina egna små bestyr. Vad ska jag göra åt det? Det är inte jag som styr. Men det slår mig ibland hur lätt jag ändå lät mig bli intresserad. Och fast jag lovade mig själv och aldrig ta ett riktigt jobb, så är det just det där som får mig att en sak jag stiga upp. Jag skulle bara få min ekonomi stabiliserad, men det blev inte riktigt som planerat. Jag har blivit alienerad. Ja, jag har ställt mitt och sköta mina egna små bestyr. Vad ska jag göra åt det? Det är inte jag som styr. Det slår mig ibland hur lätt jag ändå lät mig bli intresserad. Och fast jag lovade mig själv och aldrig ta ett riktigt jobb, så är det just det där som får mig att en sorka stiga upp. Jag skulle bara få min ekonomi stabiliserad, men det blev inte riktigt som planerat. Jag har blivit alienerad.
wave.